statsminister Olof Palme är död. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Hörde de säga att det är Palme som är skjuten? Mordvapnet med säkerhet i en Smith & Wesson, en revolver kaliber .357. Inte ett svar. Det finns inte ett svar. Jag har inget. Och jag har inte varat. Polisen söker en man i 35-40-årsåldern med mörkt hår och lång mörk rock. Det här avsnittet görs i samarbete med Maxulin. Maxulin är ett kosttillskott för män som vill vara män hela livet. Beställ via maxulin.se/palme så deltar du i en tävling med chans att vinna en resa till Stockholm med Palmevandring. Dagens podcastrekommendation är Väg 74, en podcast om mjukvaruutveckling i grupp. Den görs nämligen här i samma rum där vi sitter, hos Agical. Ja, idag sitter jag i Agical studio. Tack Agical. Och jag har med mig en gäst. Det är Juan Esposito. Hej Juan. Hej Dan. Hej, du har ju härjat i Palmerummet ett bra tag och utmärkt dig med din känsla för detaljer. Tack där Dan. Och jag har framför mig en diger rapport som angriper, eller ämnet på rapporten är vittnet Yvonne N. och den springande mannen på David Bagares gata. Ja, precis. Och det ska vi prata om i detalj. I så mycket detalj att jag nu måste varna för att det här kommer att bli det mest detaljrika avsnittet av podden någonsin. Vi ska stöta och blöta tider och rörelser. Och vi har ingen övre tidsgräns. Det kan ta hur lång tid som helst. Rapporten är ganska tjock. Men vi kommer att publicera en videoversion av det här om allting går rätt. Och vi kommer att publicera en skriftlig version av den också om en vecka efter att den här podden har kommit ut. Det ska vi prata lite mer om sen. Precis. Så det är en utmaning att göra det här på ett ljudmedium. Men jag tycker ändå det här är ett tillräckligt viktigt ämne för att gå i detalj på. Och det här är också en fråga till er lyssnare. Alltså, går det att göra sådana här detaljanalyser i ett poddmedium? Så att ni måste berätta vad ni tycker om det här avsnittet, för det här är någonting helt nytt som vi inte har sett på 120 avsnitt. Nej, precis. Kan väl flika in det. Jag tvekade ett tag när vi pratades vid första gången om att göra det här programmet, för det är verkligen mycket detaljer och siffror. Och hur gör det sig i det här mediet? Men nu kompletterar vi ju då med en liten presentation också, eller en video. Videospel eller bildspel tillsammans då. Ja, och framförallt en skriftlig rapport också, plus ett verktyg där man själv kan stoppa in sina värden och ta ställning till den här frågan då. Precis. Vem är det Yvonne ser springer där? Är det gärningsmannen eller är det någon annan person? Får väl se. Så först en liten innehållsförteckning då vi ska göra idag. Vi ska prata om källor, händelseförlopp, hållpunkter, tider i analysen. Och sen ska vi göra en analys då. När är gärningsmannen på trappkrönet? Vi ska göra en framlängesanalys och en baklängesanalys. Och exakt vad det är ska vi ta upp senare. Vi ska titta på scenariot där Yvonne inte ser gärningsmannen utan någon annan. Vi ska titta på vittnet Lars J som är en väldigt viktig komponent i det här. Och yes, hans tider. Och det kommer leda till en del intressanta resultat som jag verkligen inte förutspådde när jag såg det första gången. Ska vi även göra en signalementsjämförelse? Vi trycker in den där. Behandlar det också, tycker jag. Då ska jag försöka vara lite tyst då och lämna över ordet till dig. Ja, men precis. Lite bakgrund då kring den här analysen är ju det att det handlar om gärningsmannens flyktväg. Och det har ju diskuterats till och från, diskuteras fortfarande. Och jag började väl titta på det här för drygt ett år sedan då. Och i många av forumen som jag håller till i då. Och det är väldigt komplext liksom att hänga med. Och då beslutar man liksom för att börja titta själv på tider. Ja. Och sådär. Sen kan man ju säga lite om den officiella versionen där som på något sätt verkar ha krympt genom åren. Vi har ju från Hans Holmers tid då. Och nerifrån Smala gränd där vittnet Sanna T. som också kallades för tekniskan, också gav upphov till den här fantombilden. Precis, och så du har väl säkert tagit upp det här tidigare i din... Ja, fantombilden kan man ju bortse ifrån. Det är en korta version av den.
Nej, men precis. Och lite vittnesmål ner från Snickabacken och ända ner mot Bialsgatan. På något sätt har det där krympt. Och så har vi då vittnet Yvonne N som befinner sig på David Bagares gata och gör en iakttagelse av en springande man. Ja. Och så kan man ju säga lite om granskningskommissionen då, som faktiskt benämner det här. Och ett litet stycke som de har med där de säger att ett av mordutredningens tydligaste kännetecken är tvärtom. Att det finns så lite kunskap om vart gärningsmannen tog vägen efter det att han iakttogs på David Bagares gata. Och då inom parentes här, iakttagelsen från David Bagares gata är för övrigt inte heller den säkerställd. Oj. Och det är vittnet då som i det här fallet då Yvonne som gjorde den iakttagelsen är inte hörd i domstol. Ja, det är ju olyckligt. Men Yvonne hördes inte i domstolen för att hon hade blivit utsatt för en bildvisning av en journalist. Precis. Men det är intressant att granskningskommissionen faktiskt gör det här uttalandet. Att ja. Vi inte vet att det är gärningsmannen som... Nej, men precis. Det är en väldigt stor osäkerhet som sagt var. Och här är också frågan, vilket vi kommer komma till, hur pass mycket av Palmeutredningen räknat på de här bitarna. Som sagt var. Så den stora frågan är då, såg vittnet Yvonne en gärningsmannen på David Bagares gata eller var det en annan springande man? Det är en bra fråga. Precis. Vi kör en liten inledning då. Där tänkte redovisa lite för källorna som ligger till grund för den här analysen. Sen också beskriva det här händelseförloppet och försöka göra det förståeligt också för de som enbart lyssnar här nu då. Vi har ju ett bildspel tillsammans med det som kanske blir lite tydligare då. Så en teknikfråga. Titta bara på datorn. När du vänder dit så försvinner du från mikrofonen. Gör det. Ja, så att när du tittar på prestationen, titta på skärmen. Ja. Så har jag dig med på samma led. Ja, men det är bra. Ja. Då kör vi så. Okej, sorry. Vad ska jag börja köra om inledning då? Nej, kör vidare bara. Precis, var låg någonstans? Jo, nej men... hållpunkterna i händelseförloppet är nästa punkt egentligen en... repetition och redogörelse för händelseförloppet då och visa på de viktiga hållpunkterna så att säga i hela det här händelseflödet. Ja. Sen redogör vi lite för tiderna som vi använt oss här av i analysen och det är max och mintider vi jobbar med och har även rekonstruerat de här tiderna. Ja, det kommer bli mycket specifika tider och tabeller och så vidare. Men vi ska försöka göra det så tydligt som möjligt för ljudmediet. Men om ni undrar någon detalj så titta i den skriftliga rapporten eller på videon. Precis. Då börjar vi då med där allting startar och det är ju då när mordet inträffar nere på Tunnelgatan. Och efter det andra skottet så har vi då gärningsmannen som flyr Tunnelgatan österut och in i gränden. Ja. Vi har de här barackerna som står uppställda in på Tunnelgatan där. Och då har vi gärningsmannen som springer på vänster sida om de här. Ja. Bakom de här barackerna så har vi nog vittnet Lars J. Som gömmer sig och hör då gärningsmannen komma springande. Han står då ungefär i korsningen Luntmakargatan, Tunnelgatan bakom det första paret baracker. Det står nämligen ytterligare baracker längre in på Tunnelgatan. Han gömmer sig då när gärningsmannen springer förbi. Gärningsmannen fortsätter sedan trappan upp. Ungefär när han är halvvägs upp i trappen så rör sig Lars Jeppsson från den västra sidan då på Luntmakargatan till den östra sidan och ställer sig bakom barackerna längre in och får då en glimt av gärningsmannen när gärningsmannen lämnar trappkrönet. Ja. Så det är då första skedet. Vi kommer återkomma till de här hållpunkterna då som blir viktiga i tidsanalysen sen då. Sen är vi då uppe på trappkrönet där gärningsmannen är till att lämna trappkrönet och försvinna en stund från
alla vittnen praktiskt taget. Och det är det som ger en möjlighet för att det skulle kunna vara en annan man. Precis. Som Yvonne ser. Precis. Så här är gärningsmannen obevakad. Ja, han är obevakad där under några sekunder. Eller fler sekunder då, så att säga. Mm, och exakt hur många sekunder han är obevakad, det ska vi prata i detalj om. Precis, vi kan titta på det sen, ja. Vill jag komma till det. Här beskriver vi då liksom händelseförloppet som om gärningsmannen fortsätter David Bagares gata ner. Ja. Så han korsar då Malmskillnadsgatan och några meter in på David Bagares gata så får vittnet Yvonne ändå syn på en springande man, eller gärningsmannen. Och hon har då med sitt sällskap varit på en marokkansk klubb inne på Johannesgatan. Och det är då en parallellgata till Malmskillnadsgatan och första tvärgatan ner på David Bagares gata. Just det, så Yvonne kommer runt ett hörn och får omedelbart syn på den springande mannen på andra sidan gatan. Jag tror från förhöret så är det väl en 5-6 steg in då på den här gatan som hon anger att hon gör. Men man kan förutsätta att en spelman är på väg på David Bagares gata redan. Ja, precis. Och det här är ju då, för de som har lusläst förhören så är det här lite intressant då. För att i hennes förhör så framkommer det att hon gör den här iakttagelsen på 10 meters avstånd. Ja. Och det är inte riktigt troligt för att hon gör väldigt många iakttagelser. Hon har en ganska detaljrik beskrivning av den här gärningsmannen. Att han vände sig om två gånger och väldigt mycket beskrivning kring kläder och så vidare. Det hinner man inte göra på bara 10 meters avstånd. Nej, hon verkar se honom från ganska högt upp på David Bagares gata. Precis, och där kan man då ta fasta på de här rekonstruktionsbilderna som polisen har tagit av vittnet Yvonne. Där man ser honom precis komma in på David Bagares gata. Ja. Så det är ganska så snabbt efter att, om det nu är gärningsmannen då, ganska så snabbt efter att han har lämnat krönet så är han ju inne på David Bagares gata. Just det, och då har hon tid att göra alla de här observationerna. Ja, precis. Vilket stämmer bättre då än bara på 10 meters avstånd, för då hinner du inte se så där mycket. Just det. Och som vi konstaterade i några av de första avsnitten av podden så är Yvonnes sällskap ser nästan ingenting. Nej, precis. Han har väldigt lite. Vi kommer inte nämna honom så mycket. Nej. Där då. Han är ju berusad också och vi kommer inte nämna honom. Han har mest uppmärksamheten på Yvonne. Ja, kan det vara så. Ja, sen kommer Yvonne fram till trappan. Precis. Händelseförloppet fortsätter här. Nu, egentligen så skulle det ju kunna vara slut här om man börjar räkna på tider kring de här bitarna. Liksom. Gärningsmannen har lämnat för länge sedan och så vidare. Men Yvonne, hon fortsätter ju då David Bagares gata upp. Ja. Och i trappen så möter hon vittnet Lars. Just då, efter några trappsteg ner i trappan. Precis. Så möter hon faktiskt vittnet Lars. Och Lars har ju då stått nere på Tunnelgatan. Enligt hans egna vittnesmål då, så har han blickat ner mot Sveavägen och tvekat lite om han ska dit och hjälpa till. Men sen har han då beslutat sig för att springa efter. Just det. Och när han då gör det springer han trappan upp och där möter han då vittnet Yvonne. Ja. Varvid han frågar åt vilket håll sprang han ditåt, säger Yvonne och pekar då ner mot David Bagares gata. Och där är det intressant att notera också att Lars förutsätter att hon har sett honom. Ja, precis. Och det är ju svårt att veta, som sagt. Men det verkar rimligt för honom. Ja. Nej, men precis. Så det är ju också en hållpunkt där när de träffas i trappan. För en fråga vi kommer komma fram till, bara för att spoila det lite, så är just hur länge står Lars och väntar bakom den östra baracken efter att gärningsmannen har lämnat trappkrönet. Och det kommer att bli nästan den största frågan i den här analysen. Precis, det är det som är frågan, som sagt. Ja, nu avbröt jag det. Vi återkommer dit. Nej, men precis, det är helt okej. Då har vi då Yvonne. Hon är tillsammans då med sitt sällskap längst upp i trappen. Fortsätter trappan ned. När hon kommer ner för trappan och är i höjd då med Luntmakargatan, då, korsningen Tunnelgatan, Luntmakargatan, så möter hon fyra stycken poliser som kommer med dragna vapen. Ja.
Och det här är då poliserna från Södermalmspiketen, piket 3230. Jag vet inte om du har nämnt den tidigare avsnitt och sådär, så att lyssnarna kanske känner igen den då. Vi kommer att gå in på piket 3230 i detalj när polisspåret börjar den 8 augusti. Precis, och det är lite en vad ska vi säga, en nyckelfråga här också faktiskt. När är 3230 på plats? När gick larmet? Precis, och det blir jättespännande, för det är också som så, när hon då möter de här poliserna, så, eller man kan säga när hon är på väg trappan ner, då anländer ju poliserna till mordplatsen. Ja. Och de befinner sig där en liten stund. Vi kommer gå in lite mer i detalj på hur länge de befinner sig på mordplatsen innan de tar upp jakten då på gärningsmannen. Så att de har då anlänt mordplatsen, befunnit sig där ett litet tag. Och sen tar de upp jakten, varpå de möter Yvonne Nieminen då, strax efter Luntmakargatan, nedanför trappen. Så det är stort. Jag hoppas det här blir förståeligt för de som sitter och enbart lyssnar nu då. Men det vet är vi händelse. Exakt var mötet sker mellan? Det är lite olika uppgifter på det. Det är strax nedanför trappen enligt Yvonne. Jag har sett någonstans i något annat sammanhang då att det är närmare Luntmakargatan, men tidsmässigt, i och med att det här är två objekt, två personer som rör sig mitt eller mot varandra så att säga och möts, så blir inte skillnaden sekundmässigt blir inte så himla stor. Vem kan vi abstrahera bort i princip? Ja, vi har fler osäkerhetsfaktorer i liksom hela det här händelseförloppet när vi börjar titta på tider, så att det gör inte så himla mycket. Okej, då ska jag försöka sammanfatta de här hållpunkterna och händelseförloppet. Ja, men precis. Skotten faller. Gärningsmannen uppehåller sig en kort stund på mordplatsen. Och det här, vad är en kort stund? Ja, precis. Det där är jättespännande då. Det är, från vittnena så hör vi om att det rör sig om några sekunder. Det är något steg eller några steg bakåt. Och just det. En liten sån där parentes kring de här bitarna är ju det med vittnespsykologi eller vad tiden gör med minnet. Från bandupptagningen i hovrätten så har vi både Leif L. och Anders B. Ja. Som talar om att gärningsmannen uppehåller sig i 20 sekunder på mordplatsen. Det låter ju otroligt. Ja, det finns ju de här ljudupptagningarna från hovrätten på YouTube som man kan lyssna på. Och det är lite spännande liksom hur... Ja. Det låter ju inte sannolikt, och det är det säkert inte heller, utan det är ju tiden som har gjort det med vittnenas minnen. Då. Men det är en liten parentes där. Men vi kan säga, för vår analys är stunden så kort att den inte spelar någon roll. Nej, men det är väl någon sekund då man kan lägga på där och återkomma till det. Gärningsmannen springer sedan Tunnelgatan in i gränden och sedan trapporna upp. När gärningsmannen når trappkrönet vänder han sig om innan han försvinner bort. Mm. Det är ju lite... Lars vittnesuppgifter där, den säger att när gärningsmannen är då på trappkrönet så vänder han sig eller kastar en blick bakom axeln. Och det enda andra vittnet som observerar själva gärningsmannen tar sig upp för trappan är Hans J. Precis, vi har Hans J. Han kommer komma in lite senare också när vi tittar på tiderna, uppgifter från honom då. Ja. Men det är också, kan man ju säga här, att det är ju här... Vittnet Lars tider börjar också, så att säga. Nu försvinner gärningsmannen och ja, vi kommer komma in på det. Men jag säger redan nu att det är här när gärningsmannen lämnar trappkrönet och börjar Lars tider. Ja, det är här det blir intressant. En väntetid och sen hans löptid upp då, som vi kommer titta närmare på. Just det. Vittnet Lars J har stått bakom barackerna på den västra sidan Luntmakargatan medan gärningsmannen springer trappan, går Lars J fram till baracken på den östra sidan. Och ser där hur gärningsmannen vänder sig om innan han försvinner. Ja, precis. Gärningsmannen korsar Malmskillnadsgatan och är några meter in på David Bagares gata. Då han iakttas av Yvonne N. Alternativet är då att det är en annan springande man. Nej, men precis. Det är ju... Ja. Efter iakttagelsen av en springande man promenerar Yvonne med sällskap Ahmed. David Bagares gata upp över Malmskillnadsgatan och tar något steg ner trappan på Tunnelgatan. Där hon möter vittnet Lars J som tagit upp jakten på gärningsmannen. Yvonne fortsätter därefter trappan ner mot Tunnelgatan. Under tiden anländes Södermalmspiketen 3230 som andra polisbil till mordplatsen. Efter en kort stund får de via vittnet Hans J klart för sig åt vilket håll gärningsmannen sprungit och tar upp jakten.
strax öster om korsningen Tunnelgatan Luntmakargatan. Möter de Yvonne N. Piqué 3230s ankomst och detta möte kommer att visa sig vara väldigt stor vikt i vår analys. Då vi får möjlighet att räkna Yvonne baklänges tillbaka upp på David Bagers gata. Precis, och där har vi då lite där med framlängesanalys och baklängesanalys. Ja. Vi visar på det sen. Och nu ska vi grotta ner oss i tider. Ja, precis. Och de som enbart lyssnar nu då, så kan man väl tipsa om att ha papper och penna. Ja, vi har med sig om man vill hänga med i det här. I princip gjort en uppskattning av alla händelser med en minimumtid, en maximumtid och en uppskattad tid. Ja, precis. Vi har ju varit där och rekonstruerat tillsammans då med en av dina frekventa gäster här, Erik. Ja, Erik har varit med Enström. Och ni har sprungit runt där uppe. Och tagit tid. Ja, för alla de här olika händelserna. Ja, för några av dem. Och sen så har vi lite uppskattningar här också. Framförallt då min och Max. Så, men jag kommer komma in på... Men det här är arbetsmetoden som granskningskommissionen använder. Precis, de jobbar ju med min och Max också. Lite så för att kunna få ett sannolikt intervall. Så. Och vi kanske redan nu ska passa på att nämna liksom svårigheten i det här och respekten för det här med att jobba med tider, att det blir, jobbar man med min och max i ett händelseförlopp så kan det slå åt olika håll liksom, när man jobbar med olika hållpunkter. Det är därför du har tagit fram ett verktyg som vi kommer att lansera om en vecka där folk själva får stoppa in sina tider, vad de tror i alla fall. För att det kommer ju så många saker i Palmemordet, så handlar det om vad man tror. Men här har vi ett verktyg där man stoppar in specifika tider för vad man tror. Och då kommer det att bli... Ja, då kommer det visa att vissa saker är mindre troliga och vissa saker är mer troliga. Precis, så här kan vi då låta lyssnarna själva, om de inte är nöjda med de här tiderna, gå dit och rekonstruera själv och använda det här verktyget. Då. Ja, om ni gör det så måste ni berätta för oss vad ni kom fram till. Så att skriv det i kommentarerna på YouTube eller... Ja. På Facebook, på Palmemordets Facebook-sida. Precis. Och innan vi går igenom tiderna så kan jag nämna lite kring en del antaganden då. Och det är ju bland annat till exempel för gärningsmannens del då, att han springer i stort sett utan uppehåll hela vägen. Han vill ju komma så långt bort ifrån mordplatsen som möjligt, så fort som möjligt. Det låter som ett rimligt antagande. Så. Likadant då för vittnet Yvonne med sitt sällskap, att hon promenerar utan stopp från sin position där hon gör sin iakttagelse då, på David Bagares gata fram till trappkrönet, ett litet kort stopp då, kanske försumbart då när hon möter vittnet Lars. Ja. Och sen då trappan fortsätter hon ner då, så att, men som sagt, det är ändå min och maxtider vi pratar om i stora delar i analysen också. Så att det ger ju utrymme för olika promenadtempon och löptempon. Det är lite så det är tanken med det. Men jag tänkte att vi går igenom de tiderna då. Som vi har för de som tittar då i en tabell med min och max, också en uppskattad tid. Och det är de tider då vi kommer använda oss av i analysen. Yes. Och de är ju då också kopplade till de här hållpunkterna vi precis gick igenom i händelseförloppet. Ja. Så att först då så har vi gärningsmannens tid Tunnelgatan in då till trappfoten, inklusive då hans tid på mordplatsen. Mm. Och då har vi tagit hänsyn till dåligt underlag och... Ja, och lite där och återknyta då till vad vittnena säger, att många säger joggande. Vi har ett vittne som avviker och det är Jan N som säger sprang som fan, men han är ensam om det. Så att, ja. Det här är ett ganska snabbt joggande tempo. Och i den här rekonstruktionen då som vi har genomfört så gör man den här ruschen eller löpningen då på cirka 30 sekunder. Ja. Lagt till då 2 sekunder på mordplatsen då, så att det är en uppskattad tid på 32 sekunder. Mm. Och för att ha någon form av maxtid här så har vi satt en tid på 40 sekunder. Just det. För att kunna räkna lite på
ja, han kanske sprang och vände sig om några gånger. Vittnet Hans J nämner nämligen att den man han såg springa vände sig om. Så att vi får ett övre. Men vi kan förutsätta också att det går inte så jättemycket snabbare än 32 sekunder. Nej, det går väl, men då kanske man inte har så mycket ork kvar om man ska orka springa långt. Liksom. Så att, visst, man skulle kunna tänka sig att man... Men då blir det upp till dem då som kan använda det här verktyget sen att lägga in en mintid där. Men... Så spänner vi den här 32 sekunder till 40 sekunder. Nu redogör vi liksom för de tider vi har använt oss av i den här analysen, om man säger så. Sen har vi då gärningsmannens löptid i trappan. Och vid rekonstruktion och varannat trappsteg som vittnet Lars vittnat om, så att säga, så är det ju, ja, det är varannat trappsteg för gärningsmannen och man kommer upp på 29 sekunder. Ja. Även där då ett litet långsammare tempo, så en maxtid på 35 sekunder. Ja. Så det har vi då kring gärningsmannens löptid i trappan. Sen har vi och det här blir ju då hypotetiskt, gärningsmannens löptid från trappkrönet till några steg in på David Bagares gata. Mm. Snabbt 7 sekunder, alltså min tid. En uppskattad tid på 10 sekunder och sen en maxtid på 24 sekunder. Och den hänger lite kvar i Yvonnes vittnesmål om att den här iakttagelsen görs mycket längre ner på David Bagares gata. Så då har man liksom en högre maxtid. Just det, men här har vi en större grad av osäkerhet än vad vi hade på de två tidigare tiderna. Ja, precis. Det är möjligt att, som sagt, nu redogör vi för de siffrorna i den här analysen, men man skulle kanske kunna tänka sig att man snävar ner den där något också. Då. Precis. Och sen har vi Yvonnes promenad då, från det att hon gör iakttagelsen av den här springande mannen framåt något steg ner i trappan. Så en rask promenad där nerifrån är på 42 sekunder. Så det är mintiden. Ja. En uppskattad tid på 55 sekunder. Sen så har vi en maxtid. Och då är den väldigt långsam. Den är på 65 sekunder, alltså över en minut. Ja, det låter väldigt långsam. Ja, precis. Även där kanske skulle kunna snäva ner då. Snäva ner något. Sen har vi då Yvonnes fortsatta promenad efter då mötet med Lars uppe i trappan och ner till Tunnelgatan och sen kommer möta poliserna. Så har vi en mintid på en minut där. En uppskattad tid på en minut och fem sekunder, alltså 65 sekunder. Ja. Och en maxtid på 70 sekunder. Ja. Och så har vi då Lars väntetid som också är en del i det här och det är den vi på något sätt räknar på. Den, ja, det kommer bli med sig då i den här tidsanalysen som vi kommer komma in på, men att han väntar är nästan uppenbart. För väntar han inte, så rent hypotetiskt så skulle han kunna vara uppe i trappen innan Yvonnes än har hunnit dit. Ja, och då tappar han inte bort gärningsmannen heller. Nej, men precis. Det där var, ja. Och vi vet ju att Lars väntar, men det är väldigt oklart hur länge han väntar av hans vittnesmål. Ja, eller man skulle kunna säga som så att det är, läser man hans vittnesmål så får man uppfattningen av att han inte väntar speciellt länge. Ja. Om man säger så då. Men det är en stor... Just, utan då måste man förutsätta att han är riktigt rädd och funderar, oj oj, ska jag springa efter eller inte? Ja, precis. Men han redogör ju inte för speciellt mycket mer än att han bara blickar neråt Sveavägen och... Ja, just det. Då ska han i princip stå och tveka och sen inte våga berätta om det. Nej, precis. Men vi har ingen... Ja, vi återkommer. Precis. Ja, men vi kommer nog komma in på det mesta igen. Och det är lite återupprepningar som kommer förhoppningsvis göra att det blir klarare för de som lyssnar. Just det vi har sen då för Lars, det är hans löptid i trappan. Han står bakom första baracken närmast trappen nere på Tunnelgatan och fattar vid något läge beslutet om att ta upp jakten på gärningsmannen.
Ja. Och där har vi en minimumtid på 35 sekunder för honom. För i hans fall då kontra gärningsmannen då, där vi hade 29 sekunder som gärningsmannens snabbaste löptid i trappan, så är det ju att här har Lars barackens fulla längd innan han är framme vid själva trappfoten. Då. Så att, springer han med två trappsteg i taget också? Jag tror inte han redogör för någonting sånt. Nej. Och det är otydligt liksom hur snabbt han väl... Ja, hur snabbt han springer efter. Just, man skulle kanske kunna tänka sig att antal längre tid, 45 sekunder är ganska lång tid. Ja, precis. Där har vi då maxtiden 45 sekunder. Så 35 sekunder snabbast tid och 45 sekunder som hans långsammaste tid. Precis, då är vi framme vid polisen och deras tider. Och de anländer ju mordplatsen. Och det är poliserna från Piqué 3230. Då har vi en tid på den tiden de uppehåller sig på mordplatsen. Som i det här fallet är satt till 20 sekunder, en uppskattad tid. Där har vi Hans J's vittnesmål om att poliserna från Piqué 3230 inte direkt tog upp jakten på gärningsmannen, utan de ställde sig där och ville ta vittnesuppgifter på Hans J. Och han i sitt vittnesmål uppskattade till 15 sekunder. I det här fallet då, i vår analys har vi räknat med 20 sekunder enbart då. Men där kan man också tänka sig att man börjar använda Minomax och så vidare. Ja. Sen har vi polisernas löptid. Tunnelgatan in då, eller halva ska jag väl inte säga. Det är väl längre än halva Tunnelgatan in då, men till Luntmakaregatan. Just det. Och mötet med... Och den låter hög då, om gärningsmannen klarar hela sträckan. Den är möjligtvis hög, hög också. Återigen där, min och maxtid skulle man kunna använda. Nu är det 20 och 30 sekunder som jag använt i det här. Ja. Och sen har vi då lite olika klockslag som jag använt i analysen. Dels är det då tidpunkten för mordet, 23, 21 och 30. Det är det, och det är utgått. Den officiella tidpunkten för mordet är 23, 21. 20 plus minus 10 sekunder. Ja, precis. Så att mordet skulle eventuellt kunna vara 20 sekunder före. Ja. Och i det här fallet då, när vi jobbar med löp- och promenadtider, så är det i så fall bara... Vi kommer ju också visa på klockslag för olika händelser, så förskjuts de ju då 10 sekunder. Men det är också det vi har ankomsten för Södermans piketen här, piket 3230. Och där har vi... Rent krasst då, för att ha någonting att räkna med, utgått från det man anger i granskningskommissionens betänkande. Just det. Och de jobbar som sagt med min max, och sen så har de även någonting som heter troligast tid. Och som maxtid så hävdar de då att, eller hävdar och hävdar, men de har maxtid för ankomsten för Piqué 3230, och den är satt till 23, 25 och 30. Det kommer ju märka att det är en ganska väl tilltagen tid. Ja, precis. Vi får väl se. Som sagt. Och sen har de en mintid som är 23 och 30. Där har vi i analysen då korrigerat den något. För det, här har vi vittnet Leif L. Som är den så kallade skeva mannen, som är också den som ringer efter ambulans. Ja. Och det är ju som så att han sitter fortfarande i telefon fram till 23:40. Ja. Kan inte 23:42 eller någonting sånt där. Kan inte larmet ändå gått ut under det samtalet? Larmet kan ha gått ut. Det är lite... Men vi vet att han inte har sett piketen komma på platsen. Och här återigen, vi skulle kunna haft granskningskommissionens tidigaste tid här också. Det finns ju en möjlighet att han inte ser att polisen har anlänt. Det kommer att bli. Men det borde finnas. Ja. Han borde kunna ha sett både ljuset, sirenerna, ja. hört sirenerna. Och vi vet att de har sirener på. Ja. Ja. Det är de uppgifter vi har. Då verkar den tiden väldigt rimlig. Så att i det här fallet, och vår analys, en mintid på 23:45. Det är en spännvidd på 1 minut och 45 sekunder för piketens ankomst. Precis.
Och 23-24-30 är då den uppskattade tiden, eller någon slags genomsnitt? Ja, precis. Vi har den troligaste tiden då enligt granskningskommissionen satt till 23-24 ja. Och 30. Så då går vi över till analysen. Och vi tänkte börja här då med att liksom titta på vad är klockan när gärningsmannen lämnar trappkrönet. Det är ju intressant. Precis, bara för att ha det som en tid. Den kommer återkomma vidare i analysen. Men vi börjar enkelt här och försöker redogöra för alla de här tider vi precis har gått igenom och vad klockan är vid det tillfället. Ja. Så att, precis, vi sätter igång direkt tycker jag. Det tycker jag också. Med de där bitarna. Vi gick just igenom då när skotten faller och det är den tiden är satt till 23, 21 och 30. Och alldeles nyss så gick vi igenom gärningsmannens olika tider. Vi kan repetera dem igen då. Vi har gärningsmannens löpning in då till trappfoten inklusive den tiden han uppehåller sig på mordplatsen satt till 32 sekunder. Just så. Och det gör då i det snabba fallet, alltså min tiden här, att han är vid trappfoten 23-22-02. Ja. Den snabbaste tiden, eller vår uppskattade tid kanske jag ska tillägga, tiden i trappan, löptiden i trappan för gärningsmannen är på 29 sekunder. Vilket gör det att gärningsmannen är då som snabbast på trappkrönet klockan 23-22-31. Ja. Sen har vi då maxtid. Löpningen från mordplats in till trappans fot hade vi 40 sekunder. Mm. Och det är det fall då om gärningsmannen fördröjer sig något i löpningen in, vänder sig om några gånger, inte liksom har samma tempo. Det gör det att i det fallet så är gärningsmannen vid trappfoten 23, 22 och 10. Ja. En något senare löpning i trappan gör det att han är på trappkrönet 23, 22 och 45. Och då har vi alltså lyckats definiera ett 14 sekunders intervall där vi är tämligen säkra på att gärningsmannen är på trappkrönet i det här 14 sekunders intervallet. Ja, säkra och säkra kan man aldrig riktigt vara liksom. Men vi har åtminstone ett intervall här där vi säger att gärningsmannen lämnar trappkrönet. Ja. Under det här intervallet då. 23, 22, 31 till 23, 22, 45. Precis, och vi vet också då att det är här som Lars J's väntetid börjar. Det är här frågan kommer upp, hur länge tvekar Lars från det här ögonblicket? Precis, så vi går vidare då och kollar på det som kallas för framlängesanalysen. Och framlängesanalysen är jag... Förklara då... varför kallar den för framlängesanalysen. Precis, och då räknar vi nämligen från tidpunkten för mordet. Alltså, framåt från tidpunkten för mordet? Ja. Jag fattar. Precis. Och liksom tiderna går i ett positivt flöde så att säga. Ja, vi går framåt i tiden. Vi går framåt i tiden. Till skillnad då från baklängesanalysen, kan nämna den redan här, vi kommer komma in på den sen då. Så utgår vi från tidpunkten då PK 3230 anländer mordplatsen. Ja. Men återkommer till det då. Vi tittar lite på händelseförloppet här och i framlängesanalysen och även där då med min- och maxtider. Och här är väldigt många tidpunkter nu som kommer komma upp så att jag hoppas att alla hänger med. Om vi då ser på mintiderna och det vi kan tillägga här då, dels är ju att det vi vill titta på är ju framförallt Lars-tider. Ja. Det vi kommer att komma fram till i den här analysen är också när möter Yvonne poliserna nere på Tunnelgatan. Just det. Det är också en intressant tidpunkt. Det är där vi på något sätt knyter ihop det med den kommande baklängesanalysen. Ja. Och får möjlighet att kontrollera vissa saker.
Men om vi börjar med de här mintiderna då, som betyder att alla rör sig lite snabbare. Mm. Så har vi då tidpunkten för mordet 23, 21 och 30. Och det är precis det vi gick igenom alldeles precis med att gärningsmannen springer på 32 sekunder tunnelgatan in. Ja. Sedan 29 sekunder trappan upp. Alltså på en minut och en sekund så är han där på trappkrönet. Vilket gjorde då att gärningsmannen är på trappkrönet 23, 22, 31. Ja. Om man då minns när vi gick igenom alla tider här med gärningsmannens fortsatta flykt. Och här måste vi också tillägga att i det här fallet i framlängesanalysen, för att ens göra det möjligt att räkna, så behöver vi fortfarande... Vi förutsätter att det är gärningsmannen som fortsätter David Bagares gata ner. Ja. Vilket gör att det är också en brist i den här analysen att vi liksom måste räkna på honom. Vi vet ju inte det. Men det är det vi... Nej, fast vi kommer ju att lära oss en del om det ändå. Ja, precis. Och det blir en liten teaser då till vidare analys här i avsnittet. Ja. Och som snabbast tid då får honom att springa från trappkrönet då och korsa David Bagares... eller Malmskillnadsgatan ner på David Bagares gata. Det är 7 sekunder då tills han blir iakttagen av Yvonne. Mm. Så då har vi 7 sekunder till från tidpunkten då gärningsmannen lämnade trappkrönet. Så att när han har kommit över Malmskillnadsgatan är klockan 23, 22 och 38. Ja. Och då blir han då iakttagen av Yvonne. Hon och hennes sällskap fortsätter sen då David Bagares gata upp. Där hade vi då en mintid på 42 sekunder, en ganska rask promenad för de två. Vilket gör det att när hon väl når trappkrönet och möter Lars har klockan blivit 23, 23 och 20. Mm. Så det är tidpunkten för den händelsen. Och här har vi sen... Yvonnes fortsatta promenad då, trappan ner till Luntmakargatan där de möter poliserna från piket 32.30 och som snabbast tid så hade vi 60 sekunder där, vilket gör det att klockan där då för tidpunkten för det mötet är 23, 24 och 20. Och då är det intressant att observera att nu har ju poliserna varit väldigt snabba. Mm. Från när de anlände. Och nu anländer de väldigt tidigt då. Men precis. Det är ju baklängsanalysen sen. Men vi kan konstatera att poliserna är riktigt rappa om det här stämmer. Precis. Och vi ska bläddra kapp här då för de som tittar. För de har faktiskt inte gjort sig. Ja, men, mm. Och utifrån då när gärningsmannen lämnar trappkrönet i det här fallet då var det 23, 22, 31. Fram tills klockslaget då Lars möter Yvonne uppe på trappkrönet. Ja. Alltså 23, 23 och 20. Så får man en totaltid på Lars på 49 sekunder. Alltså väntetid som han står bakom baracken och löptiden. Just det. För att få hans minsta väntetid här så behöver vi ta hans långsammaste löptid, alltså 45 sekunder. Vi hade 35 sekunder och 45 sekunder som min och max på Lars. Ja. Vilket gör det att springa på 45 sekunder, då har han stått och väntat i bara 4 sekunder. Alltså den minsta väntetiden är 4 sekunder? Ja. Och 4 sekunder låter ju ännu inte orimligt. Nej. För att titta tillbaka så ser jag ingen samband. Nej, nu följer jag efter. Mm. Precis. Men för det är inte så, det är lätt första gången jag hörde det här. Då missuppfattar jag det som så här, ja, men det är Lars hela tvekantid. Men det är det inte. Han har liksom haft den här tiden på sig att ta sig fram till den andra backen. Och ja. Den här väntetiden börjar ju inte förrän gärningsmannen har försvunnit över trappkörnen. Ja, och då, han står ju redan... vid den andra baracken. Just det, så att 4 sekunder är inte alls orimligt där, utan det förutsätter att han... Tittar man på hans vittnesmål så är inte det alls orimligt. Hur lång tid tar det att blicka ner mot Sveavägen och liksom tveka innan man... 4 sekunder ska jag säga. Ja, precis.
Visst låter det självklart. Ja. Men då har vi då det du var inne på här. Vi har en tidpunkt för Yvonnes möte med poliserna från PK 3230. 23-24-20. Just det. Och då är i princip... Då måste man ju betänka att de redan har kommit till mordplatsen. Alltså innan den här tidpunkten. Ja. Och det för en ju till det faktum att vi har i princip fyra olika tidslinjer. Jag tänkte, vi ska inte gå in på det jättemycket, men tidslinjer för när polisen kommer är ett jätteämne som vi kommer ta upp sen. Mm. Det finns i princip fyra olika versioner. Polisens egen, granskningskommissionen, bröderna Putiainens och Gösta Söderströms. Mm. I ordning från snabbpunkt. Och det här är ju nästan, om det här skulle stämma, då är ju nästan polisens egen tidsrapport stämt. Ja, precis. Men det, går, det är nog inte så enkelt att stanna här, vilket nej. Då skulle programmet vara slut nu. Men det är det, men det är inte. Precis. Så vi fortsätter där och jag hoppas att alla hänger med. Men det finns räddning på det här. Om en vecka så kanske det klarnar ännu mer. Som sagt. Ja, men vi tittar lite på maxtiderna här då. Och får klockslagen för även för dem. 23, 21 och 30. Det är tidpunkten för mordet. Ja. Och gärningsmannens tid då på mordplatsen fram till trappfoten är då 40 sekunder, alltså långsammare. Ja. Han är då där 23, 22 och 10. Även en långsammare löptur i trappan på 35 sekunder gör det att han lämnar trappkrönet 23, 22 och 45. Det var precis det vi gick igenom här innan, men yep. Tåls att upprepas. Sen har vi då tiden över Malmskillnadsgatan och en bit ner. Och det var här då vi har en ganska hög maxtid då. Ger lite utrymme för hennes vittnesmål om att iakttagelsen gjordes på 10 meter då. Men den är kanske lite för tilltagen. Men i det fallet... Man skulle ju kunna tänka sig att gärningsmannen också tvekar vart han ska. Bra att du säger det. Precis så. Han skulle kunna tveka där uppe på trappkrönet någonstans. Stått på Malmskillnadsgatan och ja, tvekat åt vilket håll han ska springa. Det skulle kunna vara så. Absolut. Och den tiden då är 24 sekunder David Bagares gata ner. Vilket gör det att Yvonnes iakttagelse sker 23.23.09. Mm. Sen har vi då hennes promenad upp och fram till trappen där hon möter Lars på 65 sekunder. Gör det att hon möter i det här fallet då Lars 23, 24 och 14. Ja. Och så fortsätter hennes promenad trappan ner på Tunnelgatan där hon möter poliserna. Och den är då satt till 70 sekunder. En minut och 10 sekunder. Som max. Och då inträffar det mötet klockan 23, 25 och 24. Vilket då stämmer oväntat bra med granskningskommissionens uppskattade tid för när poliserna kom till platsen. Precis, det är bra på huvudräkning där. Precis, ja, men exakt. Och i det fallet då, för här handlar det en hel del om Lars tider. Gör det att hans totaltid är en minut och 29 sekunder. Har han då den här snabb... Nu vill vi liksom ha ut maxtiden för hans väntetid. Ja. Vilket gör det att om han springer snabbt så blir väntan längre. Så att hans tid är satt till 35 sekunder. En snabbare löptur fram och upp för trappan. Vilket gör det att om man drar bort det då från totaltiden 1.29 så har vi en väntetid på 54 sekunder. Ja. För Lars. Och då det är en väldigt lång väntetid för Lars. Ja. Då ljuger han i princip. Eller uppskattar fel hur länge han har stått och väntat. Ja, precis. Han har ju... Man får inte ihop det i hans vittnesmål i alla fall. Nej. Och... Så 54 sekunder kan låta väldigt kort, men i det här fallet är det... Man tycker det. Någonstans länge. Borde ju finnas en gräns också för när är det för sent att springa efter. Alltså ja, han måste ju uppleva jakten, det. Den på liksom, kan jag ha hunnit undan. Så att det är en sån där grej. Och som sagt, nu har vi räknat med maxtider här. Och det finns ju sannolikt
sprang inte alla eller gick inte alla så här långsamt. Så att, men det här är, ger ju ändå ett utrymme för att om så skulle vara fallet så kan Lars ha väntat så länge och det är ändå gärningsmannen som Yvonne har iakttagit. Just det. Eftersom i den här framläggningsanalysen så räknar vi ju med förutsättningen att gärningsmannen korsar Malmskillnadsgatan och springer Dagbladsgatan. Ja, och här tycker jag faktiskt vi kommer fram till vårt största konstaterande, för att man hör ju vanligtvis, jag har ofta hört privatspanare och intresserade säga att det går inte ihop. Han kan inte, det kan inte vara gärningsmannen som Yvonne nämligen ser. Men det är det ju. I det här fallet. Kanske. Ja, precis. I den här analysen, vi är tvungna i framläggningsanalysen att räkna på att det är gärningsmannen som, ja, som springer där. Och det är inte orimligt om Lars J har väntat under 54 sekunder. Nej, han kan ha väntat så länge och det är ändå gärningsmannen. Men det behöver inte vara det ändå. Alltså vi har ju inte bevisat någonting här. Nej. Egentligen. Kring just den frågan. Ja. Så. Precis, och du var inne på det där också att vi var inne och touchade på tiderna där och klockslagen när Yvonne möter poliserna där, för det är också det som vi kommer komma till här då i baklängesanalysen, att vi har nämligen en möjlighet att kontrollera vissa saker. Så att vi hoppar vidare här och tittar på det här med om Yvonne inte såg gärningsmannen. Hur ser det ut då? Ja. Vart är han? Och hur långt kan han ha hunnit? Precis. Och då kommer vi komma in på det här med baklängesanalysen. Jag hoppas jag kan förklara den på ett förståeligt sätt här då. Det tror jag nog. Men dels så har vi då när gärningsmannen lämnar trappkrönet. Vi hade två tider vi har redogjort för tidigare. Det är min- och maxtiden då 23, 22, 31. Ja. Och som maxtid då 23, 22, 45. Och för enkelhetens skull så tar vi ett snitt på det här och använder den tiden fortsättningsvis här. Så att 23, 22, 38 säger vi att gärningsmannen försvinner på trappkrönet. Okej. Okay. Och nu ska jag försöka på konststycket då förklara baklängesanalysen. Ja. Dels så har vi då från granskningskommissionen då tre tider för när PK 3230 anländer mordplatsen. Dels är det vår korrigerade tidigast tid då som var satt till 23:45. Vi har en senast tid då från granskningskommissionen som säger 23:25:30. Och vi har en troligast tid då från granskningskommissionen som är 23:24:30. Och det som händer då när polismännen kommer till mordplatsen, det är att de alla hoppar ur bilen. De befinner sig där ett tag och det är tider då som vi redogjorde för tidigare då. 20 sekunder, 20 sekunder har vi uppskattat det till. Och det, till stöd för det så har vi bland annat då Hans J's uppgifter om cirka 15 sekunder där de ville ta vittnesuppgifter av honom och han pekar in liksom åt det hållet sprang han. Ja. Så att vi har satt det till 20 sekunder här. Det gör det att de börjar springa efter gärningsmannen. Om vi då utgår från tidigast tiden här och från granskningskommissionen, alltså 23:45. Och uppehåller sig då 20 sekunder på platsen, gör det att klockan när de väl springer iväg är 23:24:05. Sen hade vi då sedan tidigare själva löpningen in, kanske var något högt uppskattat på 30 sekunder då, fram till det att de möter Yvonne Nieminen. Vilket gör då i det tidigaste fallet att mötet med Yvonne sker klockan 23:24
35. Ja. Och det här det benämns baklängsanalysen. Nu är vi alltså tvungna att beräkna Yvonnes promenadtid baklänges. Ja, vi är på väg upp för trappan. För dit vi är på väg då, för de som lyssnar, det kanske blir lite otydligt här, det är ju när gör Yvonne iakttagelsen, när vi då räknar baklänges från ankomsttiden av piqué 32.30. Yes. Så vi har alltså hennes promenadtid från mötet med poliserna och trappan upp. Och då blir vi tvungna att räkna klockan bakåt. Och här har vi då utgått från en snitttid av min och max då, för att göra det enklare för oss att räkna. Ja. Som ligger på 55 sekunder baklänges då. Så att när hon är på trappkrönet och möter Lars så är klockan 23, 23 och 30. Det är den snabbaste. Mm. Precis. Och sen så har vi hennes promenad promenad David Bagares gata ner, som är satt till, sa jag 55 sekunder nyss? Ja. Jag menade 65 sekunder, för nu har vi 55 sekunder för hennes promenad från trappkrönet David Bagares gata ner. Alltså vi räknar fortfarande klockan baklänges för att få en tidpunkt för hennes iakttagelse. Där gör hon då iakttagelsen 23, 22 och 35. Just det. Vilket anmärkningsvärt är då 3 sekunder innan gärningsmannen försvinner från bakgrönet. Ja, precis. Nu får man se det här lite hypotetiskt, för vi har ju också det här med att gärningsmannen, hon gör ju inte iakttagelsen direkt på trappkrönet, utan hon gör ju en iakttagelse några sekunder senare då. Men man kan tänka sig att gärningsmannens flykt eller försprång börjar ju redan där på trappkrönet. Ja. Men i det här fallet så ser vi att skulle polisen komma så tidigt, eller alltså piqué 32.30 komma så tidigt, så hinner ju inte gärningsmannen dit ens. Han kommer upp efter 3 sekunder. Och... men några sekunder fel har vi ju säkert någonstans. Så att i det här fallet kan vi säga att är det så här, kom piketen den här tiden, då är det gärningsmannen hon ser. Och rent hypotetiskt här då, så skulle man ju kunna tänka sig att Yvonne löpte en risk att se 2 springande män. Om det fanns 2 springande män. Ja, det blir högst filosofiskt här. 2 springande män. Precis. Men vi kan ju titta lite på när, om piqué 32.30 anländer senare. Och då utgår vi från granskningskommissionens senaste tid. 23, 25 och 30. Ja. Och det är likadant här. De uppehåller sig 20 sekunder på mordplatsen. Vilket gör det att när de väl tar upp jakten på gärningsmannen så är klockan 23, 25 och 50. 30 sekunders löptur in för poliserna till de möter vittnet Yvonne gör det att klockan är 23, 26 och 20. Ja. Sen har vi Yvonnes promenad från trappan och ner som vi nu räknar baklänges. Och det var 65 sekunder där, vår snitttid. Gör det att klockan 23, 25 och 15 så sker mötet med Lars J. Ja. I trappans övre del. Och hennes promenad baklänges ner på David Bagares gata på 55 sekunder gör det att hon gör sin iakttagelse 23, 24 och 20. Och det är här vi ser att gärningsmannen då som har lämnat trappkrönet 23, 22, 38. Ja. Och hon gör iakttagelsen 23, 20. Tappade bort mig. 23, 23 och 20. Ja, precis. 23, 24, 20. Iakttar honom. Ja, just det. Förlåt mig. Så det har gått en minut och 35 sekunder. Ja, vilket gör det att han... ja, han hinner väldigt långt bort. Och då skulle jag gå så långt som att säga att kommer 32, 30, 23, 25, 30, då är det en annan man som Yvonne ser springa ner för David Bagares gata. Ja. Och då blir det intressant att spekulera, det ska vi inte göra nu, men att spekulera i vad han upplevt. Alltså gärningsmannen måste ha sprungit om honom, och det är Leif G.W. Perssons gamla teori att nej, det är någon som springer, då måste jag också springa. Mm. Han råkade ha exakt samma kläder som jag, var konstigt.
Nej, men precis. Så att det är just det. Piqué 32:30 ankomst till mordplatsen och Lars tider. Ja, jag tror det här är det som folk baserar på när de säger att Yvonne omöjligtvis kan ha sett gärningsmannen. För då utgår de från tiden 23:25:30 som det finns ivriga förespråkare av. Vi kommer återkomma till snart. Men vi ska ha en troligast analys också. Ja, det ska vi. Precis, och då utgår vi från granskningskommissionens troligast tid. Den ligger egentligen i mitten, eller låg i mitten av de här två tiderna. Mm. Och det är fortfarande samma löp- och promenadtider vi pratar om. 20 sekunder har vi för polisernas uppehållande på mordplatsen. Vilket gör det att, precis, vi kanske ska ta när de ankom också. 23, 24 och 30 är troligast tid. Just det. Och då är de framme vid Yvonne 23, 25, 20. Efter 50 sekunder. 20 plus 30 sekunder. Precis. 23, 25, 20 ja, möter de Yvonne på Tunnelgatan. Och baklängespromenaden för henne upp där de möter vittnet Lars. Och ytterligare baklängespromenaden David Bagares gata ner gör det att hon gör sin iakttagelse 23, 23 och 20. Och i det fallet så har vi ett hypotetiskt försprång på gärningsmannen på 38 sekunder. Det är ganska, då är vi i en gråzon. Ja, men det är ändå väldigt lång tid i de här sammanhangen också. Vi kan ju nämna det också, när man står där Yvonne står när hon gör iakttagelse, så har man, det är en svag lutning uppåt David Bagares gata, och man har en överblick av trappkrönet precis där det kommer upp. Ja, så hon borde se det här. Men svänger man norrut, alltså man kommer upp för trappan och svänger vänsterut, då försvinner man ganska snabbt bakom huset på David Bagares gata. Ja, just det, mot kyrkogården. Ja, precis. Mm. Som sagt, så att, ja, men 38 sekunder är väldigt lång tid. Alltså man är väldigt lång om man springer. Ja. Så. Men som sagt, alla de här tiderna med Piqué 32:30 ankomst, tidigast, troligast och senast tid då, som vi får från granskningskommissionen, får en viss påverkan då på Lars väntetider, vilket jag tänkte att vi skulle titta på. Det gör vi. Ja, precis. För, och vi kanske ska börja då med tidigast tiden här för Piqué 32:30. 23:45. Och återigen då så har vi tiden på mordplatsen för poliserna. 20 sekunder, löpningen in, 30 sekunder. Mötet då med Yvonne sker i det tidigaste fallet då 23, 24 och 35. Ja. Sen har vi, precis som vi gick igenom alldeles nyss, Yvonnes promenad som vi räknar baklänges upp till trappan för att få ut mötet med Lars Jeppsson. Lars J, ursäkta. Det mötet sker klockan 23, 23 och 30. Ja. Och i och med då att vi räknade på snitttid här för när gärningsmannen lämnar trappkrönet som var satt till 23, 22, 38. Ja. Det är alltså vår snitttid. Och det är också, som jag sagt tidigare, då Lars tid. Lars tider börjar, både löp och väntetid. Det ger honom en totaltid på 52 sekunder. Och om hans löptid är 45 sekunder så innebär det att han i det här fallet har väntat 7 sekunder. Just det. Så det är det fallet, om vi går på granskningskommissionens tidigaste tid för ankomsten av 32:30. Mm. Så får vi totala tiden för Lars 52 sekunder. Löptiden för honom, om vi sätter den till 45 sekunder, så väntar han 7 sekunder. Ja. Skulle han springa snabbare 35 sekunder skulle väntetiden bli 17 sekunder. Men just då åter tillbaka till att den här väldigt tidiga ankomsten över Piqué 32:30 ger en väntetid på Lars som stämmer väldigt bra med hans vittnesmål. Mm. Jag tänkte att vi tittar på granskningskommissionens troligaste tid då, som
för ankomsten av 32.30. Mm. 23, 24 och 30 var den satt till. Vi har polisens tid på motplatsen 20 sekunder, löptid in 30 sekunder. Innebär att mötet med Yvonne inträffar 23, 25 och 20. Och så har vi hennes baklängespromenad upp till mötet med Lars Jeppsson uppe vid trappan 23, 24 och 15. Vi får en totaltid här då på Lars satt till 1 minut och 37 sekunder. Mm. Det innebär att om man då har sin löptid i trappan fram och upp för trappan på 45 sekunder så har han en väntetid på 52 sekunder. Ja, då är vi tillbaka där också att det är en ganska lång väntetid. Ja, precis. Men det blir värre än så. Det blir värre än så, för nu har vi räknat på den troligaste tiden. Om vi då tittar på den senaste tiden, 23, 25 och 30. Mm. Och jag tänker inte gå igenom hela baklängesförloppet här nu då. Men då hamnar vi på en totaltid för Lars på 2 minuter och 37 sekunder. Och springer han då fram och upp för trappan på 45 sekunder så ger en väntetid på 1 minut och 52 sekunder. Och då står han tvekar i 2 minuter och han är uppe på trappkrönet 3 minuter efter gärningsmannen och han bedömer ändå att det är att han har någon chans att följa efter. Och det låter ju helt orimligt. Ja, det är de tider vi får. Ja. Och man kan ju säga lite det om den här baklänges analysen också, att det är ju färre steg så att säga. Framlängesanalysen så är det fler personer in, fler objekt inblandade när man räknar på det. Så att här har vi har färre tider att räkna med. Ja. Vilket man kan se i de här tabellerna som vi sitter framför oss med. Men det blir en väldigt lång väntetid på Lars. Ja. Så att, men precis. Och frågan är ju då, hur lång tid kan han ha väntat? Det är ju det som är det hela handlar om. Precis. Och det har ju med det här med signalementsjämförelse också. Det är ju, skulle det kunna vara någonting att liksom hänga upp där på och jämföra vittnet Yvonnes iakttagelse från den springande mannen på David Bagares gata kontra det är onekligen intressant. Vad man har sett nere på mordplatsen. Intressant. Vi har lite problem här. Det ena är att Yvonne är praktiskt taget ensam om att ha gjort de här iakttagelserna från David Bagares gata. Hennes sällskap, Ahmed Zeta, gav inte mycket liksom signalementsmässigt. Det är också så att hon har väldigt detaljrik beskrivning av gärningsmannen. Ja. Och där är frågan liksom, ja, rent vittnespsykologiskt, liksom, hur mycket kan man minnas av de här bitarna? Så att det är jättesvårt, men ändå gjort en liten uppställning kring de här bitarna för att det kan ändå vara intressant att se. Man skulle kunna hoppas att gärningsmannen haft en orange toppluva där man kunde liksom fått en match och då hade sannolikheten ökat markant för att det verkligen är han. Ja, men det här ska vi göra. Nu ska vi se. Hur lik är den springande mannen? Ja, precis. Ja, men det är ju faktiskt rätt intressant att se liksom överensstämmande då. Och det vi har gjort från mordplatsen här då, det är ju liksom sammanställt och sammantaget från de mordplatsvittnena och inte gjort någon bedömning i deras position eller någonting utan bara tagit uppgifterna rakt upp och ner. Inte tittat någonting på hur lång tid det tog mellan mordet och första förhöret. Så att säga, utan egentligen bara sammantaget. Så man får ta det här med en liten nypa salt. Om man är intresserad av att gå djupare på det ska man lyssna på ögonvittnen del 12 där vi gör en väldigt djup analys av det här. Precis, du har ju gått igenom de här. Så att, men vi kan ta den här uppställningen då. Ja. Och börja med längd där Yvonne anger att den springande mannen var mellan 175 och 178 centimeter. Mm. Från mordplatsen så har vi ett spann då mellan 175 och 185 centimeter då sammantaget. Flera vittnen säger att
gärningsmannen var längre än Olof Palme också. Sen kommer vi in på ålder. 35 och 45, alltså mellan 35 och 45 år säger Yvonne. Sammantaget så är det väl ungefär där det ligger från mordplatsen också då, 35 till 45 år. Det är ingen som har över 45 år till exempel. Där har vi då vittnet Jan N som avviker med att säga att det var en yngre person då i 25-30 års åldern. Just det. Det stämmer ganska bra om man konstaterar. Ja, precis. Vi kan summera lite efter tabellen här. Men... Okay. Hårfärgen. Där har Yvonne ingen uppfattning eller ingen uppgift. Det är ju märkligt. Ja, precis. Eftersom hon är så detaljerad i övrigt. Och vi kommer ju komma fram till att han inte har någon huvudbonad heller. Nej, men precis. Så varför ser hon inte håret? Det är en bra fråga. Men det är nog fullt naturligt att det som man lägger ja, fokus på olika saker. Och det är högst personligt det där. Vittnesuppgifterna då från mordplatsen, de går ju isär på den här punkten. Det är nästan... hälften som beskriver gärningsmannen vara utan mössa som de som eller huvudbonad kanske jag ska uttrycka mig med, som där folk som eller vittnen som säger att han har huvudbonad. Men de som beskriver hårfärg i alla fall från mordplatsen ser svart, mörkt, brunaktigt samt kort. Det är den sammanfattade bilden av från mordplatsen. Gällande ansiktet då så säger Yvonne att han har inget skägg, såg ej om mannen bar glasögon och ljus hy. Där har vi inte så många som från mordplatsen, det är egentligen bara Lisbeth som säger någonting om ansiktet där. Och det är först den 25:e som Lisbeth pratar om en vit överläpp, plus lite ytterligare detaljer kring mannens utseende då. Ja, då tänker man ju direkt på mustaschtricket, att det är någon som har rakat av sin mustasch. Ja, det är det vi har blivit matade med där, med ljus eller vit överläpp. Ja. Sen kommer vi in på huvudbonad då. Yvonne, hon såg ingen huvudbonad. Hon såg heller ingen hårfärg då. Från mordplatsen så har vi att vittnesuppgifterna går ju, som jag sa tidigare, isär på den här punkten. Det finns folk som ser hårfärg och ingen huvudbonad, och så har vi dem då som ser huvudbonad. Och det är färgmässigt då, så är det mörk, mörkblågrå. Vi har mössa, stickad mössa, herrhatt, kepsliknande. Vi har det med Sherlock Holmes mössa. Ja. Upprullad kant, platt. Ja, vi kan konstatera att så där här får vi ingen information överhuvudtaget, eftersom gärningsmannen kan mycket väl ha tagit av sig nästan. Precis. Klädseln då. Där har vi från Yvonne. Mörk rock, troligen svart. Uppknäppt och fladdrande. Ungefär till knähöjd. Tunt material. Mörk även på insidan. I övrigt var mannen helt mörkklädd. Uppfattade en mörk tröja under rocken. Ja. Och tittar vi på mordplatsvittnena så ger de ju stöd för det här med längden i en liksom knälång rock eller jacka. Några vittnena uppfattar det som rocken eller jackan som av något tjockare kvalitet. Med material som ylle, möjligtvis mocka, läder, skinn. Och det kanske inte riktigt går ihop då med Yvonnes uppgifter. Några av vittnena ger också stöd till det här med en fladdrande rock. Bland annat då Leif L, Lena S, Anders B och Per V. Och så har vi då Jan N som avviker igen då med en tunn skinnjacka. Ja. Eller brun. Brun jag, precis. Kroppsbyggnad. Då har vi Yvonne. Hon säger ej tjock, snarare satt eller grov. Och från mordplatsen så får vi för de 13 vittnena då som anger någonting om kroppsbyggnaden, så är det kraftigt byggd, bred, välbyggd, kraftig ryggtavla. Men sen har vi en del vittnen då som talar om normal kroppsbyggnad. Samt att gärningsmannen då var snarare smal. Han är ju vansinnigt svår att observera. Ja, men det
Precis, vi kan ta rörelsemönstret här också. Just det, vi har ju lite attiraljer här. Rörelsemönstret. Verkade jobbigt att springa, säger Yvonne. Sprang inte speciellt fort. Och så från mordplatsen sa vi då sammantaget att gärningsmannen gav ett spänstigt intryck. Långa bestämda steg. Någon anger klumpigt. Och som jag var inne på tidigare, det spelar ju roll. Vittnenas position spelar stor roll här. Just det. Sen har vi det högst personliga i vad man fokuserar på här också. Då. Och sen är det också, måste man ju betänka att gärningsmannen har ju faktiskt sprungit upp för trappan emellan de här två iakttagelserna. Absolut. Så att det är möjligt att man, det är lättare att springa spänstigt på Tunnelgatan än att vara spänstig när man springer upp för trappan. Även om trappan inte är världens jobbigaste trappa. Nej, men precis. Och vi har attiraljer då. Det är ju så att Yvonne ser ju att den här springande mannen har en väska cirka 20 gånger 15 cm. Ja. Som han försöker stoppa ner någonting. Det är hennes uppfattning. Mm. Eller stänga. Där vi från mordplatsen inte har några iakttagelser alls av någon väska. Nej, den väskan är ju intressant. För den är ju för liten för att rymma en 357 Magnum Smith & Wesson med 6-tums pipa. Ja. Den får plats i en rockficka. Mm. Och om den skulle ha rymt det så är det ju tveksamt om man skulle se den på mordplatsen överhuvudtaget ändå. Han bör ju ha haft den undanstoppad. Då. Ja, det måste allt fokus på. Så sammantaget i den här signalementsjämförelsen så är ju den är en, jag skulle inte säga att den är speciellt mycket värd faktiskt. Vi har, som jag sa, endast ett vittne i Yvonne på David Bagares gata som ger väldigt mycket detaljer som vi gick igenom här. Har hon rätt på alla dem? Omöjligt. Och vi har ju väldigt, det har vi ju sett från mordplatsen också, det är ju väldigt skiftande på de mordplatsvittnena. Ja, men jag tycker inte Yvonne sticker ut. Om man skulle placera henne bland gruppen av mordplatsvittnen så är det här en observation som passar väldigt väl in i den gruppen. Jo, absolut. Så att det är inte 100% överensstämmelse, men det är ju tillräckligt bra överensstämmelse för att vara ett av ögonvittnena. Så för mig för alla fall, det här har jag alltid tyckt då, att för att tycka någonting i Palmemordet för en gångs skull, för mig försöker undvika att tycka saker, att det här är ju väldigt likt gärningsmannen som han ser ut där nere. Nej, men precis. Men jag tror att vi lämnar det här. Som sagt, vad det är, ja, vissa grejer stämmer väldigt bra överens. Väskan, av naturliga skäl så syns den säkert inte nere på mordplatsen. Sen är det då frågan storleken där som du var inne på. Ja, vi kan i alla fall konstatera att det är absolut inte med klarhet i en annan person. Men det är både och där. Jag skojade lite om den där orangea mössan där. Men det är lite så att det skulle också kunna vara en, kanske inte just mössa då, utan annat klädesplagg kunde vara en friande del där man skulle kunna utesluta personerna som har iakttagits. Det är ju sant i den meningen att det finns ganska många som springer omkring och är lite kraftiga och är ungefär 180 cm ish långa och har svarta rockar. Men jag skulle nog tro att det är under 10% av alla människor som rör sig ut den här kvällen. Ja. Nej, precis. Det går ju bara att spekulera. Som ja, sagt, nu är vi i spekuleringsområdet. I de här bitarna. Det är om det då. Tänkte att vi har exemplifierat de här räkneexemplen med de tider vi har arbetat med. Ja. Sett hur det hänger ihop med PK 3230s ankomsttid och med den här så kallade baklängesanalysen också. Kunna titta på Lars väntetider eller Lars totala tider. Ja. För det är lite det handlar om. Som sagt, den vet inte om jag nämnde det vid det tillfället. Det blir väldigt många siffror här. Men den här baklängesanalysen har ju ingenting att göra med gärningsmannen överhuvudtaget. Och det är också lite återkoppling till de här hållpunkterna vi har. Gärningsmannen har ju försvunnit innan det så att säga, när polisen anländer till mordplatsen. Utan det är det faktum då att Lars möter Yvonne i övre delen av trappen. Och det faktum att Yvonne sen möter poliserna. Och här, som sagt, vad vi har granskningskommissionens tre olika tider för
för ankomsttiden av 32.30 som vi liksom har lekt med. Och då är redan på att en rapport som är på väg att släppas om en vecka, där kommer det finnas lite mer matnyttigt kring det här. Absolut. Så att säga. Men om vi ska försöka knyta ihop säcken där då, så är ju 10 000 kronorsfrågan här liksom om Yvonne såg gärningsmannen. Ja. Och det går inte, det går liksom inte att svara på den frågan. Det jag tycker är intressant i den här analysen är just bäringen på Lars tider här och ankomsttiden för PK 3230 och polisens ankomsttid överhuvudtaget. Vi har inte nämnt här att Gösta Söderström var ju första polisbil på plats. Ja. Och PK 3230 kom 10-30 sekunder efteråt. Då, så att, och det har alltid diskuterats kring polisens ankomsttid till platsen. Och det kommer vi att göra igen. Ja. Så här är det ju lite då. Hur länge väntade Lars? Mm. Och här har man ju nu då med nya förundersökningsledaren Christer Pettersson, och man har talat om att återknyta till mordplatsen och föra vittnen på nytt. Mm. Har man förhört Lars på nytt? Kan man utröna någonting mer kring hans uppfattning om hur länge han väntade där nere för att kunna snäva in tiderna? Likadant med granskningskommissionen här också. Deras troligast tid, förutsatt då att Lars inte väntar speciellt länge, så fungerar inte ens deras troligast tid för polispiketens ankomsttid. Nej. 23, 24 och 30. Så att det finns en hel del att göra. Och lite roligt har det varit det här med bröderna Puttiainen och deras bok Inuti labyrinten är väldigt intressant. Ja. Och de har ju verkligen gått i detaljer och grävt och undersökt mycket. Ja, det kan man lugnt säga. Och där får jag också en uppfattning av att granskningskommissionen i sin rapport också har läst Inuti labyrinten. För de gör nämligen samma bedömning för att räkna på när PK 3230 anländer, så har man utgått ifrån ambulansens avresetid. Nu blir det här kanske väldigt komplicerat, men de har i varje fall utgått ifrån ambulansens avresetid från mordplatsen 23 och 28. Och det är ambulansen som var med? Ja, men precis. Sollentuna ambulansen 951 och så, när den, och det är ju då utifrån lackbandet. Mm. Och tidpunkten från fröken ur där. Och så har man räknat lite på det. Och de, både granskningskommissionen och Puttiainen har ju räknat. Eller de beskriver det på precis samma sätt. Så jag misstänker att granskningskommissionen har läst in det i labyrinterna. Mm. Men det här är en liten passning till bröderna Puttiainen. Jag hoppas att du har dem bland dina lyssnare. För de har nämligen inte nämnt Lars, vittnet Lars J. alls i sin bok. Nej. Och kanske inte vet vilken påverkan den sena ankomsttiden får på hans tider här. Och så. Och från sidan 73 där, jag tänkte bara sammanfatta det lite kort, så har de en ankomsttid för polisen, och i det här fallet är det då Gösta Söderström, på mellan 23 och 25 och 23 och 26. Där de skriver snarare närmare 23 och 25. Och så får man ju då lägga på de här 10-30 sekunderna. Tills dess att nästkommande bil då, PK 3230, anländer mordplatsen. Ja. Så är vi ju då uppe på 23, 25 och 30. Som tidigast möjliga tid. Enligt dem, ja. Mm. Och som baklängesanalysen här visade, så får vi alltså väntetid på Lars på upp till 2 minuter. Just det, vilket är... Det är, ja, väldigt långt. I princip helt orimligt. Ja, jag skulle vilja säga det. Någonstans går ju någon övre gräns för när man tycker att nu är det för sent att följa efter. Mm. Man har tänkt att ta upp jakten på. Så att där, ja, det är väldigt spännande. När sa polisen att de kom egentligen? Ja, vi har ju områdes anropet, ja, som sägs
Och det är också en liten parentes i det här. Områdesanropet var ju från sambandscentralen då, som skickades ut 23 och 23. Och i datasystemet där kring de här ingripande meddelanden så visas inga sekunder. Okay. Utan vi har bara 23 och 23. Där har Puttiainen, de gjorde 1987, besökte de sambandscentralen och kontrollerade tiden då, alltså ett år efter, eller det kanske var ett och ett halvt år efter. Visade på att tiden för området, eller datasystemet gick 50 sekunder fel. Åt vilket håll minns jag inte riktigt då, men det gick fel. Som sagt, men ja. Här är, det är lite intressant. Jag tror åtminstone har man ju möjlighet där att kunna snäva tiden åtminstone. Inte ha någon minimax som spänner över 23, 23 och 30 till 23, 25 och 30 för polisens ankomst. Ja. Komma ner lite mer och bringa klarhet i. Mm. Så det är väl lite kort och komplext. Jag hoppas ni, jag hoppas ni tyckte om den här sättet av analys. Vi ska prata lite mer om det nästa vecka, för att nästa vecka kommer jag alltså släppa den skrivna rapporten på det här, släppa verktyget där du som lyssnare själv kan gå in och sätta in de tider du tror. Och tror du att Gösta Söderström kom till platsen 22.30, så kan du skriva in det och se vad som händer då. Och i samband med det då så kommer vi att prata om ett annat ämne också, som vi återkommer till då. Mm. Har du någonting du vill tillägga? Nej. Ja, tack för att du kom hit. Jätteroligt att ha dig här. Jag hoppas kunna få hit dig igen och prata om djupa analyser. Precis. Ja, absolut. Vi får se. Tack så mycket. Mm, tack själv. Man hittar Palmes mördare om man följer PKK-spåret till botten. Därför att ända sedan Julius Caesars tid har aldrig hört talas om ett mot på en framstående politiker som inte har politiska skäl. Polisens och åklagarens teori var att han ensam hade skjutit Olof Palme. Och det ledde också till rättegång. Men han frikändes i hovrätten. Nu ska vi ut och röva, strålte jag. Vi ska ut och röva.